Här, flaska med. Borde ju markera vilken våning alla är. Annars bara, jag ska upp. Nej, det här var fel våning. Och så bara, whoop. Ja, man får räkna, fuck it. Vänta, blir det natt nu eller? Ja, det blir natt. Ja, det ser som det. Ska jag gå ner och sova eller? Ja. Se vad det är. Kolla du? Vad ser man den små prickar där uppe? Jag tyckte jag hade skratt. Nej, det var du med Robban. Åh, det kan vara något. Skjuta en pil och sen hoppa och bli skjuten i luften. Okej, Robban, tar du vingarna? Så här. Och så håller du dem i handen. Och så kastar du ut. Ha ettan fri. I din, vad heter det? Action bar. Så att, och sen så bara högklickar du på Elytron sen. I luften. Okej, hoppa och sen så. Släng ut den och hoppa. Ska jag bara hoppa och högerklicka? Alltså, jag vet inte, jag visar. Nej, jag ska inte visa. Du ska kasta ut den. Och så ska du hoppa efter typ en sekund. Och så fångar du luften, sen högklicka och sen space. Att börja flyga. Jag bara testa en grej först. Okej, okay, ja, jag går med på det. Okej, okay. Jag går med. Jag var ju tvungen att se om jag kunde landa i vattnet och få allt annat. Du skriver kontrakt för det här innan. Exakt. Vi är inte ansvariga för eventuella skador som kan komma. Det är som när man på fallskärm som är det. Om jag tappar bort det litron då? Nej, men det gör det inte. Vänta, jag ska ju stå ner också, för fan. Jag står okay, på polishuset tror jag. Så det är bara kasta ut den, springa och sen sätta på sig den. Är det det ni ville så ska jag... Ja. Jag är död. Jag visste, jag ska efter en millisekund bara göra det. Ja men det faller ju as långsamt, vad fan. Jag vet, du måste vänta någon sekund. Ja, du har glömt bort det, det var länge sedan jag gjorde så här MLG-grejer. Jag ska också göra det en gång till, vad kul. Vad kaxa. Ja. Ja men det är enkelt, jag bara glömde bort det här. Men... Åh, Jocke. Jajamän, first try alltså. Det här ska man göra med vatten, ju inte med litra. Och han gör det! Han gör det! Kan ni göra också då? Vad fan är den? Ah, det laggade! Det där var nog den närmsta marken någonting. Okej, nu gör vi det här i end, eller... Ja, över the void. Kolla på det här då. Vadå? Okej, nej. Åh! Det är för lite utrymme. Jävlar. Vad går du göra från Jakobs skyddskaffa? Spar. Nej. Åh, vänta, jag har en hinkat där. Ingen om detta funkar, men jag vill testa. Det flyger upp jag. Jag har två inkar på. Nice. Jag måste se om det funkar. Och... typ? Ja, just det. Jag tog ingen damage. Vänta, vi hoppar samtidigt och så landar på där båten. Holy shit, vänta, vi gör det här. Här uppe ifrån. Här. Vad är det? På mitt hus. Vänta, nej det kommer inte omöjligt att det går. Jag måste spamma högerklick rejält alltså. Ett, två, tre. Nej! Nästan. Men det funkar ändå, man tar ingen damage så... Det var som att jag tog bort den precis när jag hoppar. Jag kommer upp på toppen igen, kom. Nu får jag en våga man. Vänta. Vågar man? Jag ska... Eller upp på Robban, så upp på Robban, kom. Nej, vänta, jag har en grej jag måste testa. Vadå? Kasta ut båten. Fånga den i luften. Och sen lägga ut den på marken. Oh, jävlar.
Nej! Oh. Fråga ner. Lycka Harpe. Okej, okay, jag kommer. Att jag får hoppa ner en våning. Nej, det här. Ja, du ska göra det här. Jag kan göra utan vingar. Okej, okay, vadå? Men Jocke, okay, lyckoslag. Aj! Ja, Jocke stendat. Nej! Oh! Jag la ut båten mellan... Men jag lyckades inte sätta mig i den. Är det bara för mig den där kistan öppen? Okej, vänta. Jag ska lyckas med detta. Okej. Okay. Försök nummer två. Ja, jag höll att man kan se ditt huvud där. Åh, är det då? Woo! Mamma, va? Jävlar, nu är min tur. Ja. Fan vad du spammar där alltså. Ja, jag vill inte dö. Börjar du så att du landar i vattnet? Det var nice. Kan du bara fortsätta köra? Jag vet inte, se till när du ska hoppa. Ja. Jag måste lägga in mina saker först. Nu hoppar jag! Alltså. What? Kunde du lägga ut båten i luften också? Nej, jag la ut den på toppen. Aha. Finns det något annat man kan göra? Något coolt. Mm. Jag önskar fortfarande att det gick att flyga med light track, kasta ut den i luften och sen fånga den i luften igen och fortsätta flyga. Eller? Det går inte överhuvudtaget, eller? Nej. Det är så fall om man har två elytras. Alltså man så här kastar ut ena, tar på sig den andra, flyger till nästa ring, kastar ut den, tar på sig, försöker fånga den man kastar ut, liksom. Men du, jag tror fan det går. Kolla nu, kolla på mig. Mm. Okay. Ja. Vänta, fan, hur tänkte jag nu? Vänta. En sekund bara. Titta på mig. Jag måste raska upp, sen droppar den i luften. Vad skrattar du åt? Rättan! Nej, jag måste se vad jag kan göra lika så. What the fuck? Så här gjorde du hela tiden. Gör det snabbt. Vänta, jag vill se så här. Och nu droppar den i luften. Och då kommer kunna fånga den igen i luften. Där. Okej, okay, han har inte väckt ut den. Nej, det är svårt. Gör du så också snabbt, jag vill bara se det. Okay. Oj. Oh, jävlar, det är sådana armhävningar. Det var jävlar. Jävla snabbt. Så. Han blir stöttig, kolla på här. Åh! Oh. Au! Så jag tog den i sista sekunden. Ja. Ja, staden börjar fan likna något nu alltså. Nu kastade upp den i luften och fångade den och lyckades aktivera den igen. Jag med då. Vänta, jag ska göra det här uppe.